Det är bra. Det är samma. Det var bra själv då. Jättekul för oss i landslagsledningen att få komma hit och besöka gatans lag. När de jobbar med träningsläger inför mästerskapet de ska till i USA. Många roliga möten och mycket pepp. Försöka heja på dem och de har hejat på oss när vi har spelat. Så att en ömsesidig respekt mot varandra där vi peppar och hjälper varandra. Så vi är oerhört tacksamma att få komma ut här och göra ett besök på deras träningsläger inför resan till USA. Kul att de kommer ner hit och liksom inspirerar och visar deras engagemang och liksom, ja, stöttar oss. Det är kul att se. Fotbollen har varit en stor del i mitt liv, i min uppväxt. Så det är kul att finna tillbaka till det och känna det här. Men du vet, de här nostalgikänslorna när man var på läger med fotbollen. Typ det här gemenskapen, alltihop och glädjen som var. Jag kommer ihåg de kuppen när man spelade och det var skitkul. Tack för att du fick komma och lycka till.